Många slutar spela hockey när de är 35-40 år, så man har ju absolut slutat. Jag började spela hockey när jag var 40 år. Det var ju många som avrådde mig. De sa till mig att det kommer du inte klara av, och just för din bålstabilitet. Och det där triggar igång mig lite grann också, så att jag tänker att jag måste ändå fixa det. Att det var ett bevis för andra och framförallt för mig själv egentligen. Och från början så tänkte jag inte så här, det var inte elit överhuvudtaget, utan det var för att min vardag skulle fungera, skulle bli så stark och så bra som möjligt. Sen att jag kunde satsa elit, så ja, då var det självklart för mig. För mig är det inte handikappidrott, utan det är hockey på väldigt hög nivå. Sen att parahockeyn ska växa, det är ju någonting som jag jobbar oerhört mycket med idag. Alla vill inte bli bäst i världen, utan jag menar på att alla kan lära sig, alla kan köra på olika nivåer. Det kan ju vara en 10-11-åring som är med och spelar med någon som är 40-45 år gammal och även äldre än så. Snygga jul! Det är hockey, det. Alltså det är tjusningen till spelet, och absolut så är det det bästa jag har gjort. Och vill ju hålla på så länge som kroppen håller egentligen.